Jag dog. Känner du för att utveckla? Jaha, där dök du upp igen. Oj, det är så här. Man kan hoppa ner på sidan. Jaha. Ja. Vi måste nog gå åt andra hållet och dra lite spakar också. Hör du? Du får gärna öppna den här igen. Nu är det öppet här. Fälla tror. Kanske. Det kan bara fälla. Nu blir du en ny karaktär. Hur ska ni få se på grejer, gubbar? I shall kill you with my sword! Nej, jag drar ju! Det ser farligt ut det där. Du kan gå först. Jag utnämner dig till att gå först. Okej, om jag ska gå först så ska jag göra det med facklan i ståtligt håll. Aha! Oh crap! Oj, oj, oj! Hej grabbar! Hej! Hej! Väldigt många monster här. En hel del, faktiskt. Ja, då jagar jag massor. Det är ju en perfekt taktik. Titta, jag aggroar dem. Gud, vilket bra team det är. Där har vi mer fäller. Åh, oh, vad skoj. Du är expert på sånt, du. Ja. Go you! Ja! Go me! Go me! Wow! Oh! Det gick inte. Jag kom nästan fram. Okej, okay, försöker analysera det här mönstret då. Här i mitten borde man kan gå helt lugnt. En bit. Oj! Ja. Mer fällor. Yay! Oh, happy joy, joy, happy joy, joy, happy, happy joy, joy, happy joy, joy, joy! Titta på mig, titta på vad jag kan göra. Åh! Åh! Titta, titta vad jag kan göra. Åh, titta. Hej, hjälp, hjälp! He doesn't like me. As I foretold, you have won your way to the surface, and before you lies the mountain fortress of Thorstadt. Yep. Darkness lies inside those walls, as does Conrak, and vengeance for your father's death. Oh, är han där alltså? Oh, commander! Nu kör vi, grabbar! Episkt. Yes. Tada! Jag är en kvinna. Aha. Who are you? You're lost, boy! Let's go.
Det är rent hus. Yes. Hell beckons, warrior! Ja, nu får vi alla stå här och vänta på Odin att dyka upp då. Anytime now, buddy. Vi kan dansa lite under tiden. Ska du bara stå och kira istället? Jag visar röven åt dig, Odin, för att du är så långsam. Det går. Hej, Odin, hej. The betrayer has eluded you and revealed the nature of his allies. Yours has now become more than a quest for vengeance, warrior. For Loki's tangled plot threatens to topple all the nine worlds. Nio världar alltså, inte bara en värld. Gonrak remains the weakest part of the skein. He has abandoned Midgard for the realms of the Nibelung Dwarves while he gathers his forces for the final attack. Nibelung Dwarvar. You'll find an entrance to that lair in a pass beyond these mountains. Continue to trust in me, Ragnar. Jag kan inte riktigt vikinga mytologin och allt det. Nej, och det är mycket möjligt att de mixar lite med typ... Inte vet jag. Nej, de mixar det nog inte. Det är nog... Populärkultur. Populärkultur, precis. Jag känner på mig att någonting kommer komma rullandes bakifrån. Ja. Eller att vi får stenar i huvudet, ja. Lol. Jag klarar mig. Och varför är jag inte förvånad att jag inte klarar mig? Ah, det kan inte besegra sidestrafing! Aha! Jag står i tunneln till vänster till höger för att ställa dessa. Okej. Krossa mig inte, krossa mig inte, krossa mig inte, krossa mig inte! Krossa mig inte, krossa mig inte, krossa mig inte! Krossa mig inte! Oh crap, det där var nära ögat! Oh crap! Sprang du verkligen hela vägen in? Oh, där var du! Yay! Du gömde dig där alltså. Ja. 3, 2, 1. Kör! What? Du hoppade på mig. Vi ska nog få på varandra. Jo, det är ju perfekt. Om en får en sten på sig så klarar den sen andra som är under. Det funkar som sådär. Ja, okej. Båda två krossas antagligen då. Tack för den. Och ondsint du ser ut med de röda ögonen. Det är modern musik det här. Oj. Föll du ner? Jag föll genom bron. Det var ingen bra bro. Tips, hoppa inte på bron. Lock. Kom igen nu då. De kan inte ta med. Hello. Det var lite för retarded. Hello. För det. Hello. Hej, hej. Ah! Hjälp! Ja, men du, vad gjorde du? Vad tror du att du ser honom? Oh.
Du, de här tankarna ser stort ut. Utrymmet mellan ser det stort ut också. Ja, väldigt. Oj. Oh. Vad gjorde jag nu? Jag vet inte vad du gjorde! Åh, oh, crap! Nej! Hej! Nej, sluta hoppa! Det är en grotta som är... Efter dig. Oh, notera isen under. Är du inte rädd att den, att den spricker? Man kan simma efter en minut. Nej, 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 jag vill inte tillbaka, nej! Leave worry to cowards, Ragnar. Nu gömmer sig Odin igen. Trust yourself to faith. Var är jag någonstans? Jag tror Odin vill att vi ska hoppa. Det är lugnt, jag fastnar på väggen. Fastnar du på väggen? Alltså, hur långt är inte det här hålet?